En ston som är samlade bakom startbilen och de har cirka 100 meter kvar till start. Där är bilen släppfältet i V4:ans tredje avdelning. Snabb ut nummer 2 Flirting Girl till ledningen, längre utifrån 4 Pimpinette Face. 4 Pimpinette Face till ledningen in i svängen följd av 2 Flirting Girl. Först i andra spår 3 Donatella Center. Längre ner på innerspår som 3 hittar vi nummer 1 Speedy Foxy Vicane. Vi har nummer 3 Donatella Center utvändigt om 4 Pimpinette Face när vi går ur den första svängen. Sen nummer 3 Donatella Center på väg att ta över. Vi kommer här för 500 meter halvvarvet 07,6. Med nummer 3, Donatella Center i ledningen, först i andra spår, 5 Sparkled Face. Finns en bit ner och bakom sig 6 Annabelle Dimanche. Sedan tredje utvändigt 10 Eskada, BR, fjärde utvändigt 8 Jippie Chick. Sist i andra spår, nummer 7 Samusolt Sally. Tittar vi på innerspår så har vi som 3-2 Flirting Girl, fjärde invändigt 1 Speedy Foxy Vicane, femte invändigt nummer 9 Voluntary Simplicity. Sist invändigt 11 Starfish and Coffee. Ledande 3, Donatella Center upp till 1000 meter, varvar på kilometertiden 10,4. Mindre än 600 meter kvar, nummer 3, Donatella Center leder. Där bakom följer 4 Pimpinette Face, 2 Flirting Girl. Då förbättrar sig nummer 10 Eskada BR. Är framme först i andra spår som 3-4. Men det är nummer 3 Donatella Center i ledningen här med 300 meter kvar i rygg på ledaren 4 Pimpinette Face. Där utvändigt 10 Eskada BR. 3 Donatella Center leden när klockan ringer. Vi har 200 meter till linje med nummer 3 Donatella Center i ledningen. 10 Eskada BR försöker. Här kommer på stretchen 4 Pimpinette Face. Här kommer de också längre ut i banan. Nummer 2 Flirting Girl. 3 Donatella Center har greppet här kort före mål. 3 Donatella Center. Resultat, lopp 3, V4 3, lunchdubbeln 1, Amaro Boko, Savelslopp 2017. Här segrade nummer 3, Donatella Center, Johanni Partanen. Två blev nummer 2, Flirting Girl, Kevin Oskarsson. Gällande tredjeplatsen blev att få återkomma. Måldomarnämnden ska studera målfotot. Segrande 3, Donatella Center, är uppfödd av Music Center Skara AB. Ägd av Rikstravets stall Örebro Hockey. Tränad och körd av Örebros Johanni Partanen. Välsa kretsen kring Donatella Center. Hjärtligt välkomna till prisutdelningen i Vinnarcirkeln. Prisutdelare är Lars Gunnar
Ledenius. Varsågoda. Okej. Donatella Center, Johanni Partanen, stall Rikstravet, stall Örebro Hockey var det som tog hem segern i Amaru Bokos avelslopp. Lars Gunnar, ska vi prata lite med dig först? Har du... Ja, vi tar lite ord med dig innan vinnarna kommer hit. Hur är det med Amaru Boko? Det är alldeles förträffligt. Han har nu avslutat sin tävlingskarriär, står på Arlebäck och betäcker för fullt. Full produktion dagarna i ända. Vilket, det var ett härligt liv han har då. Ja, han har ett väldigt härligt liv. Men han får inte göra det på riktigt. Nej, han får inte det. Men ja, vad tror du om han är aven nu då? Ja, vi har satt som mål, för det här är första riktiga avelssäsongen. Vi har ett försiktigt mål på 50, men en liten vision på kanske upp mot halv bok, det vill säga 75. Och vi ligger faktiskt per dags dato på 50. Och vad vill du att hans avkommer, hur vill du att de ska präglas? De ska präglas utav vinnarskalle, startsnabbhet, bra uthållighet. Och de ska inte präglas utav det som har tyvärr kantat Amaru Bokos karriär, nämligen en hel del skador, bara vissa av livshotande karaktär. Att han har ju sprungit in 4,5 miljoner i sin karriär, men han skulle ha kapacitet för att springa in åtminstone 10 miljoner hävdar. För det, ja. Vi hoppas alltså att alla hans goda egenskaper är utav avkom. Lycka till med Amaru Bokos avelskarriär. Tack så mycket. Ska vi dela ut pris här till Donatella Center, eller framförallt Johanni Partanen, som är tränare och kusk till stall Örebro Hockeys häst. Jaha, oj oj oj. Det här smakar väl mumma? Ja, det var kul. Vad har du gjort med henne? Ja, inte så mycket. Bara träna på som vi gör i vårt stall. Men de var ju väldigt fint skick när de kom, så att jag tycker... det var inte så svårt faktiskt. Hur bra var hon idag? Nej, hon var jättebra. Vi ryckte av skorna idag för första gången. Och sen 1600 meter, hon har ju suttit fast några gånger där och gått bra. Så att, jag tycker det var dags idag. Jaha. Vad hade du för tankar där framme i ledningen då? Nej, men när jag fick ledningen då var hon lite pigg. Men samtidigt så vet jag att hon har ju varit otroligt stark och inte varit trött i något lopp direkt. Så att, 1600 trodde han kunde löpa på hela vägen. Hur mycket bättre var hon utan skor då? Nej, men det tror jag att det spelar så jättestor roll. För hon har ju gått jättebra tider och allting med skor med. Så att, men då hade vi sporthovarna hela tiden och då kunde vi prova idag tycker jag. Och så vinner du med stall Örebro Hockeys häst. Det är många som vill gratulera. Ja, absolut. Så att, det är ju rolig kort tävling, men nu tror jag vi gick upp ledningen faktiskt. Så att, det är lite kul. Ja, och nu kommer segrarna bara ramla in här. Absolut. Stort grattis. Tack så mycket. Stall Örebro Hockeys häst gratulerar. Det var ju Amaru Bokos avelslopp också det här. Och vi gratulerar Donatella Center och Johanni Partanen. Vi kan sticka in här uppifrån och berätta att segertiden blev väldigt fina. 10,8. 10,8 alltså i segertid på nummer 3 Donatella Center. Den kompletta ordningshulden är också klar. Segrade gjorde 3 Donatella Center, 2 nummer 2 Flirting Girl, 3 blev 9 Voluntary Simplicity. Ordningshulde alltså 3, 2, 9.